Tjena, tjena och kopparar, välkommen till min kanal. Som ni ser i titeln, jag kommer skapa en ny kanal. Och det är inte för att lägga ner den här kanalen, den här kommer fortfarande finnas kvar. Den kommer fortfarande laddas upp, men just nu så vet jag inte vad jag ska spela in eller någonting. Så den ligger ju under is. Men den sak som jag har velat gjort otroligt länge, jag tror det är minst 3 år har jag velat gjort denna grej. Det är att skapa en till kanal. Då kanske ni ställer frågan, kommer varför ska du ha 2 kanaler? Jo, för många av er vet att det kommer från Arboga. Och jag hänger i den kretsen där folk håller på otroligt mycket med bilar. Jag har ett stort intresse för bilar. Allt ifrån trötta, gamla 142 till pigga Nissan 200. Och allt det finns här i Arboga. Ser ni vart jag är på väg? Jo, jag kommer starta en kanal som kommer vara lite mer av en vloggkanal-ish. Där jag kommer prioritera just bilar. Det kommer vara en bilkanal med allt från buskörning till skruvning till montage av olika bilar i dess slag, olika evenemang, det vill säga bilträffar och allt sånt där. Mycket billigare än att hålla på med gaming också, för alla bil- eller gaming-event kostar pengar. Det gör det inte att åka på en bilträff, jo, soppan kostar. Så planen är att jag nästa månad kommer öppna en ny kanal. Och den här kommer som sagt fortfarande finnas kvar. Men jag vill bara att ni ska veta det, så att supporten finns hos er. Jag kommer börja spela in material redan idag. Vi ska ut och spela in om ett tag. Det finns material att ladda upp på den nya kanalen när den väl kommer. Men problemet är att jag vet inte vad den kanalen ska heta. Jag har noll koll. Vänta. Nu när jag satt och redigerar den här videon så kommer jag på att noll koll kan vara ett bra namn faktiskt. Så då håller jag på att försöka tänka ut. Vi håller på med som sagt allt ifrån mek till buskörning till montage av feta bilar. Allt ifrån pigga bilar, snygga bilar, fräna bilar, ja, you name it. Så jag vet inte vad kanalen ska heta. Men jag har lite funderingar. Jag har några små hum på vad den ska heta. Så känner jag någon, eller känner du någon, eller har jag någon här i kommentarerna som är bra på design, så skulle jag gärna vilja någon som faktiskt gör en logga och en banner och design åt mig när väl kanalen drar igång. Kommer förhoppningsvis kunna bidra med någonting till dig. Allt ifrån kanske reklam till dig eller någon summa pengar som vi kan gå in på just nu. Som sagt, det kommer mer material men inte gaming. Alltså det kommer komma mer gaming. Men inte prioriterat. För som sagt, just nu så känner jag ingen motivation till att göra gaming. Jag tycker det är... Så jag tycker inte det är lika roligt längre. Och jag har ju alltid älskat att göra mer realistiska... inte realistiska, men mer springa upp med min filmkamera och filma material i verkligheten. Jag har jättemycket material som jag inte ens har använt. För att jag vet inte om jag ska ladda upp min gamingkanal. Men nu kommer jag få användning för det. För jag filmar otroligt mycket. Jag tycker de älskar att klippa och redigera och göra feta videos. Och sådär, så jag vill hellre göra någonting så produktivt än att göra gaming-videos. Men ni behöver inte bli rädda, som sagt. Gaming-videosarna kommer komma ut. Nu har jag sagt ungefär samma sak 14 gånger i den här videon. Men jag vill bara att ni ska veta det. Så nästa månad någon gång så kommer den här nya kanalen hoppa igång. Och då kommer jag annonsera på den här kanalen. Så om ni har tittat klart på hela den här videon så är jag riktigt förvånad. Tack och hej, leverpastej, booyah!